You wanna fight? Then the fight you will get! Vi har sett många produkter från Apple som revolutionerar allt. Från deras hemdatorer till de mobila enheter. Detta har förändrats av hur vi arbetar, surfar, ringer, lyssnar på musik och tittar på filmer. Apple är inte de som har skapat enheter, utan de tar ju deras produkter ett steg framåt. Till skillnad av de andra som vi använder normalt och använder som just nu har vi haft lite problem. Men inte för Apple, för de hittar problemet som jag hamnar på och fixar det. Och om Apple själv har problemet så fixar de det också. När Apple visade upp iPod så förändrade det hur vi lyssnar på musik. När de visade upp den första iPhone förändrades hur vi använder mobiltelefoner. Och när de visade upp iPad så förändrades Netbook. Men det är också produkter som finns redan, men gör det på Apples sätt. Då har vi sett Apple TV, Apple Watch, HomePod och den kommande kreditkortet Apple Card. Men nu tycker jag att vi ska se någonting nytt. Någonting som vi använder i våra liv som kan bli bättre. Det har snackat mycket om Apple Card som kan bli deras största grej. Men det kommer vi inte att ta upp. Utan vi ska prata om en sak som kan bli bättre. Apple TV. Och nej, jag pratar inte om den här lilla boxen. Utan jag pratar nämligen om en riktig TV-apparat. Innan vi ska prata om hur vi vill se en riktig TV, låt oss prata om Apple TV som finns redan. Från början var det tänkt att det ska vara en iPod till TV, där du kan köpa, hyra filmer, lyssna på musik och kolla på bilder. Men sen vill de göra något smartare och enklare, så när de släppte ut den andra modellen så blev det bara en streamingbox, eftersom att de tycker bättre att streama istället för att lagra. För då kan de hålla produkten billigare. Och detta blev ju ett succé för att streama innehållet till TV. När det kom Play-kanaler och Netflix så är Apple TV populärt att använda om du ska se på TV-program eller filmer. Och när AirPlay var en ny grej kunde man använda den för att streama innehållet som finns i enheter för att visa upp den i TV. Men alla ville ha appar i Apple TV. Så då kom de ut med den fjärde modellen. Detta är det mest vill ha box om man vill ha appar till TV. Apple TV har den mest kraftigare appar än vad de andra Smart TV har. Och du kan även spela spel som är det smartaste sättet att spela om du vill ha som ett litet TV-spelkonsol. Och slutligen släppte de ut ännu en kraftigare Apple TV med 4K bildformat. Nu till TV. Varför skulle vi se dem göra en riktig TV-apparat? För det finns så mycket som Apple kan göra. För att Apple ska vara redo att göra en riktig TV måste operativsystemet vara bättre. Ni vet de här flygbilder som de använder som skärmsläckare när du inte använder TV. Det skulle vara en bra standby-läge för att göra hemmet livligt. Och det skulle ha varit bra om den hade någon schemaläggning om det är så att du inte vill att TVn ska vara igång på natten så att du får en god nattsömn. På tal om skärmsläckare. Det skulle ha varit bra om man hade widget om man vill veta vädret, nyheter, vad som kommer på TV eller kanske om man åker kollektivtrafik kunna se när nästa buss eller tåg kommer till stationen. Split screen kan vara en användning till TV om man skulle kolla på något sport, nyheter eller debatt om man vill ha uppdatering på sidan av bilden. Men som vi alla vet så har alla TV-apparater någonting att koppla in, det vill säga HDMI-portar. Och det borde de ha, med en liten twist. Det skulle börja ha appar anpassat för HDMI-källan beror på vad du kopplar in. Om enheten är kompatibel kan den automatiskt känna av och ändra stilen på appen till den som används. Men om det inte gör det så kan man konfigurera app-ikonen genom att välja vad för slags enhet det används som Blu-ray, tv-spelkonsol eller digitalbox. Och även personligt skriva in vad det är för enhet och byta bild till det. Något som jag inte kunde prata om är ju hårdvaran, för att
det finns ju inte så mycket att prata om det. Det kan göra vad som helst med det om man ska göra en tv-skärm. Det kan ha en väldigt tunn kant med 4K-bildsformat eller kanske en ny format som 8K med Retina-skärm. Men vad jag vill verkligen fokusera på är hur vi skulle titta på tv. För under tiden så har vi tittat genom en tv-antenn, kabelvägg och parabol. Men nu tycker jag att det är dags för en ny sätt att kolla på tv. Under de senaste tiden brukar Apple plocka bort uttag som de vet att ingen kommer att använda det, som skivspelare till Mac-datorer, gamla USB-portar på Macbooks och hörlursuttag på iPhone. Här skulle de släppa ut en tv utan tv-uttag eller coax och använda det modernaste sättet att titta på: internet. Det finns redan ett system som använder sättet att kolla på tv via internet, och det är IPTV-systemet. Men problemet med det är att det använder ett speciellt system för att ta emot kanalerna och att den används digitalbox. För tv vi har just nu är inte redo för IPTV. Och det är bara för att abonnemangerna skulle använda deras system för att göra upplevelser roligare för att titta på tv. Med menyer som de har gjort själva, erbjuda att hyra filmer eller använda systemet att pausa, spola och hoppa tillbaka till dem som du har missat. Allt det där kan du också göra det på deras Play-appar, och det är där jag vill komma fram till. Nu när alla tv-abonnemangerna har börjat köra appar på alla enheter så behöver man inte göra någonting. Det har en fin meny som du kan navigera förbi, pausa, spola och hoppa till det programmet som du har missat. Och att det har sättet när de erbjuder filmer där du kan hyra och streama. Men någonting som skulle göra det bättre är att använda tv-abonnemangsappar som standard. När du sätter igång Apple TV kommer du direkt till kanalerna. Därför skulle det bli ett stort steg, för just nu när man skulle skaffa en tv-abonnemang så ska man beställa den och sen vänta 2-3 dagar innan det kommer till posten. Det kanske kommer vilse med det, ni vet Postnord. Installera med digitalboxen eller med tv-modul och sen är det klart. Och allt det där kostar jättemycket och det tar ju tid att installera. Men använder man Play så kostar det inte så mycket, för du betalar bara abonnemangen. Men det skulle vara bättre om alla tv-abonnemang också har så. Där vi kan streama dem utan att använda box eller tv-modul. Men finns det en nackdel om att streama kanaler? Ja, det finns. Som vi alla vet så måste det fungera att streama kanalen utan något avbrott. Det vill säga att det inte ska stanna och buffra hela tiden. För att det ska fungera måste de hitta ett sätt för att detta ska inte hända om man vill gå över till ett annat system. Sen har vi bildfrekvensen. Det skulle ha varit bättre om de fick pusha upp till 50 eller 60 för att bilden hamnar på vad tv vanligtvis visar. Varför är det viktigt? Som en vanlig tv-serie är det helt okej om det är på 30 eller 25-24. Men när det gäller sport eller musiktävling så känns det ju ännu bättre om de hade i högre bildfrekvens så vi hänger med vad som händer. Och på tal av SVT Play så har de inte en flik där man kan se deras kanaler direkt. Man måste vänta på att programmet går ut direkt för att se på det, och bara vissa program som går ut live. Det enda man kan kolla på kanalen är att titta på alla enheter än Apple TV. Men det går att använda AirPlay för att se kanaler. Men det vore bra om SVT la till i Apple TV, för att vi har ju betalat tv-skatt och vi vill att ni ska fixa det. Det hade varit roligt om de gör det, för det kan ju förändra hur vi tittar på tv. Vi vet inte om det kommer i år eller nästa år, men om de kan göra en högtalare, en smartklocka och den kommande kreditkort så vet vi att de kan göra en tv.